Nu är det jag och Rika som smakar denna härliga anrättningen. Jesper är tillbaka i kök nummer ett och kämpar vidare med skrejen och pilgrimsmusslorna. Och vi kommer att prata mer med honom sen om både denna och hans skrejrätt. Vi kommer ha en liten härlig intervju med Jesper. Ska du börja pela där i maten så kan jag testa såsen. Du testar såsen. Då ska vi se här. Då är ju detta lökgarnityret. Då har han då gjort en liten tatlett. Han kavlar ut en tatlettdeg tunt med en pastamaskin. Mm. Jag och Rickard har ju då varit med nu ett par år och bedömt, stått och smakat maten så här. Och det är alltid väldigt gott. Jag ger mig på köttet. Det finns inga kockar på den här nivån som har tävlat så pass mycket som dessa har gjort och jobbat med så bra köksmästare och jobbat på så bra restaurang som de gör. Det finns ingen av de här killarna som lagar dålig mat, utan det är väldigt, väldigt små nyanser och detaljer som kommer att avgöra dem. Ja, definitivt. Det här gänget i finalen i år är, kan man säga, ett riktigt getingbo. Ja, de är ju väldigt duktiga. De är extremt hög nivå på allihopa och mycket spännande anrättningar. Jaha. Här har vi då lilla potatisgarnityret. Då har Jesper gjort ett chips av potatis och gjort en härlig puré som han har spritsat emellan och lagt som en liten millefeuille. Spetskålsblad har han kokt, lagt ytterst här och gjort en liten stuvning på kål, rullat in som en liten dolme. Och det här var tatletten på löken. Potatis, spetskål, lök har vi så. Ankbröstet, vilket då alla kommer behandla mer eller mindre på samma sätt. Det vill säga att man helsteker det, vilket man måste i steget. Det måste vara kvar på benet. Då kommer vi då se olika stekgrader, lite olika då färger på det. Saftigheten. Det slår rätt mycket på de här 5-6 graderna vi pratar om det är 53 eller om det är 59. Absolut. Av naturliga skäl såklart. Mm. Här har stekt ner skinnet rejält på, så att det har fått en krispighet. Så det är också en härlig balans, eller en skillnad mellan just ett mjukt fint kött och en krispig yta. Här har vi då den här lilla terrinen med låren. Apelsingelén och shiitaken. Då har han alltså gjort en liten apelsinjuice och oleat med agar-agar. Den ligger uppe på. Och sen är det då lårköttet som man har varvat här då tillsammans med shiitake och lagt lite shiitake-svamp på. Yes. Detta är då alltså uppgiften är att tillaga den här klassiska anrättningen anka la orange fast med en egen tolkning i modern tappning. Den tar ju nästan slut, den här rätten nu. Ja, det var för det första vi åt. Ja. Vi är lite hungriga. Väldigt gott, väldigt bra balans tycker jag. Mm. Väldigt tydlig apelsinsmak, vilket är viktigt i denna typen av rätt. Härliga färger. Bra med krämigt och krämigt och lite kraftigare smaker och krispigt. Just lite kontrast och det är härligt. Och det som då kommer vara väldigt avgörande, det är givetvis hur juryn då tänker med framförallt ankbröstet. Mm. Vi hörde ju på Björn Olsson som föder upp de här ankarna att han personligen tycker om att ankan är lite mer genomstekt. Ja. Vissa då som sitter i juryn kommer tycka om lite mindre stekt, det vill säga där man hamnar runt 52-54 grader. Mm. Så det är lite beroende på högst personligt alltså. Ja, hur man träffar rätt där. Ja. Garnityren i det här fallet som Jesper har gjort är väldigt, väldigt goda. Bra balansen, fin sås. Mm. Som inte tar överhand på något sätt utan tillför den här härliga apelsinsmaken. Man känner att han har zest i, för då får den här kraftiga, tydliga apelsinsmaken. Ja. Bröstet är perfekt sekt och kvaliteten på ankan är jättebra, så den är ju mör och fin i sig. Det som kommer att bli ganska spännande för oss att märka också, just för det gäller såsen, det är det att de har haft olika tillvägagångssätt med olika ingredienser och kryddsättningar. Jesper har noipa, alltså en torr vermouth i sin. Mm. Och vi ser allehanda olika smaksättningar, så det kommer bli extremt spännande. Vi tycker det här var en otroligt bra start på Årets Kock 2014-finalen. Jesper Bogrens första rätt, ankan, är serverad och juryn sitter nu då, som ni ser, bedömer ankan och smakar och analyserar och tänker då igenom vilka poäng de ska sätta. De kan alltså sätta max 70 poäng per jurymedlem.